Om man då bara spelar en mobil så vet vi ungefär hur mycket det låter. Inte så värt mycket. Sen kan vi ta och jämföra då. Alla de här telefonerna är uppkopplade då till den här. Och då spelar vi dem samtidigt. Wow, det är så coolt. Det blir väldigt mäktigt när alla telefoner kommer på. Det blir så mycket ljud. Och just att de inte är kopplade heller. De är ju just runt omkring. Det blir en helt annan, liksom, ja. Väldigt annorlunda och väldigt bra.